Vad är krusbär för någonting? Har du smakat någon gång? Nej. Den är lite för söt. Jag måste dra till Hammars bryggeri och säga ett annat till dem. Vad gör du här? Bryggerihäxa. Hej och varmt välkomna ska ni vara till den andra säsongen av Halloj kylskåpet. Där jag, Edvin Törnblom, tar på mig den angenäma uppgiften och undersöker mina kopiöst inflytelserika vänners innersta rum. Kylskåpet. De är poddare, influencers och programledare och tillsammans har de med andra ord koll på det mesta förutom mat och hur den egentligen blir till. Det ska jag tillsammans med livsmedelsföretagen råda bot på. Hallå i kylskåpet! Jag har tagit mig hem till Torbjörn Fladdermus Orup och ska möta honom här utanför hans lägenhet. Man har inte tyckt upp henne så jag vet inte vart han är någonstans. Jag hör en... Är det han som... Nej, men... Är det han som kommer här? Nej, men... Torbjörn! Hej! Wow! Gud, du åker liksom skoter. Jag åker skoter överallt. Ja, det är helt okej. Det är ingen för att du är sen. Jag skulle vilja kolla din kyl. Om du så måste. Ja, absolut. Ska vi gå upp och kolla? Ja! Ja! Släng den här bara så går vi upp. Man kan ju verkligen döma en person efter hens kyl. Innan vad, ja. Vad tror du? Att jag har i min kyl. En rött, en banan och en kondom typ. Men så, alltså, så att den håller längre. Ja, exakt. Nästa link. Men jag tror att det är... jag tror att den är ganska fräsch. För du var med i Sofia Dalens YouTube-program. Ja. Där hon lagar mat med sina gäster. Och där lagade du en så god chili tikka masala. Har du lagat den? Nej. Nej. Men det blev så stort på sociala medier med ditt naglöd. Hur var det man lagade det? Man tar tortilla, vitlök och smör i en stekpanna. Vänd. Klart. Det blir små. Otroligt. Har du ingredienser till det här inne? Nej, det är så mycket ingredienser och man ska... Jo, det köpt. Var ju precis enkelt. Jag har köpt nytt smör, så man måste typ ha ett helt smörpaket. Men jag har köpt ett helt nytt smör. Då blir det naan till dessert. Nu öppnar vi kylen och ser vad som finns. Varmt välkomna ska ni vara till Halloj kylskåpet. Vet du vad det första jag tänker när jag ser här inne? Det är väldigt fräscht. Att det är fräscht är för att det är tv här. Här ska det egentligen vara en fläck. Just det. Som vi vill lägga till den i postproduktion. Lägg till en fläck. Ja, det gör vi verkligen. Ja, men det lägger vi i budget på, absolut. Ja. Ja. Jag ser väldigt mycket dryck här inne. Det är energidrycker, det är kaffedrycker, det är juicer, det är havredryck. Jag köper typ hämt mat, då får man en dryck. Just men jag kan inte dricka den just då, men den ingick. Det är så sant. Då samlar jag massa. Jag tycker det är så lyxigt att när jag har lagat mat, att en helt vanlig vardag tar en rolig... Ja. Jag tror att i vår generation så tar ett glas vin. Ja, att ta en... Till vardags. Ja, ta en vanlig dryck. En riktigt god dryck. Ja. Som inte är vin, mina vänner. Lagar du mycket mat? Lagar du middagar, lunch? Men... Jag äter frukost. Jag äter absolut lunch och middag. Ja. Krögar, pytt, potatisbullar. Åh! Ny favorit! Falafel! Okej! Ja. Det är för att jag är så jävla bra på att steka falafel. Jag steker inte falafel för jag tycker inte det är så gott. Så, då går vi vidare. Nej, men jag ska, nej, men det är toppen. Hur gillar du halloumi? Ja. Ja, hur steker du halloumi? Utan olja. Eller vad? Du måste ha så här mycket rapsolja. Alltså det ska bada. Ursäkta. Men har du sett? Det är som att steka bacon i smör typ. Du ska fritera. Halloumi ska bli gul. Du kan ju inte bara steka med så smör. Nej, rapsolja. Mycket. Sen häller du inte det i vaska, för då fastnar det. Ja. Välkommen ska vara till Torbjörns program, det är han som styr. Men jag ser också här någon kul, vad står det här? Men det jag gillar att ha dryck, det är roligt med dryck. Så att jag köper saker som är roliga. Men vad är krusbär för någonting? Alltså är det ett... Jag har köpt den bara. Har du smakat någon gång? Nej. Ska vi inte göra det då? Vill du ha lite dryck? Ja, tack. Ja. Oh my god! We saw it live guys, live location. Där har vi glas. Jag lärde mig det förra säsongen av det här programmet. Vadå? Att koppa. Och vad är det första ni känner? Jag visar det. Nej, men vänta, ska vi ha is? Nej. Du tar en liten sked med den. Men nej. Nej, förlåt. Och sen så sätter du den i munnen. Och sen så... Ska jag sätta i halsen? Nej, svälj dig inte. Eller svälj sen. Men sug in först och sen sväljer du. Okej. Okay. Flicka alltså. Nej, men... Och det gick inte alls lika bra som du gjorde förra säsongen. Nej, okej. Jag känner inte. Det är någon lite speciell eftersmak. Ja.
lite päronsplit. Ja, men visst är det lite päron. Mm. Det var en god läsk, eller? Den är lite för söt. Men skulle man inte vilja addera något i den här? Ett hallon som är lite surt. Syrlig. Smultron. Men vart är den här gjord någonstans? Vi spelar in här. Men vart är den gjord? Men vart är den gjord? Hammars bryggeri har jag köpt den från. Jag får en känsla av att jag måste dra till Hammars bryggeri och säga ett annat till dem. Storma in! Ge lite tips. Släng upp dörren. Och bara så. Jag kommer tillbaka. Ja. Tack. Hejdå Edvin. Hejdå. Hejdå. Ha det så kul på Hammars bryggeri. Det var strax efter att planeten Jorden uppkom för 4 miljarder år sedan som vatten först upptäcktes och började användas till bland annat svagdricka. En av dem som gjorde det var Per August Oxelgren som efter 27 år som kapten på den engelska bryggen Elko bestämde sig för att 1904 starta ett bryggeri i Hammar. Under åren har svagdrickan fått sällskap av allt från krusbärsdricka till en guldvinnande Zero Tonics, bland annat tack vare bryggaren Bibban. Efter en läskprovning har jag ett par synpunkter som vi hemskt gärna skulle vilja förmedla till kvinnan bakom krusbären. Jag har tagit mitt pick och pack, resväskor och hatt och tagit mig till krusbärsläskens hem och står här med kanske Sveriges största läskikon. Vad heter du och vad gör du här? Bibban, bryggerihäxa. Är det en offentlig titel? Ja. Det är det? Det har jag på visitkortet. Du blandar alla lässorter här på Hammars bryggeri. Hur gör man det? Man kokar socker. Sen blandar man socker och essenser och vatten och kalium, natrium. Det är så spännande att vara här. Kan inte du visa runt lite i er fabrik där allting görs? Självklart. Hur det ser ut. Var ska vi börja? Ska vi börja i blandrummet? Ja, det tycker jag. Köket, så att säga. Ja, exakt. Typ. Följ mig. Det här, this is where shit goes down. Ja, som ska då renoveras. Det här ska renoveras. Extreme home makeover. Yes, definitely. Design Simon och Thomas. Vilka är det som kommer liksom att renovera? Det är inte Simon och Thomas. Nej, det är inte Simon och Thomas. Det ska vara rostfritt och kakel över alla mackor. Gud vad trevligt. Underbart. Här kokar jag socker. Upp till 90 grader. Ja. Alltså man gör som vanligt sockerlag eller vadå? Ja, precis. Det är sockerlag precis. Bara. Ja. Och här är receptet. Ja. Men det är hemligt. Men natrium, vad är det för någonting? Det är stabiliserande, det är hållbarhet. Så det är som ett konserveringsmedel? Ja, typ. Precis. Sex skopor? Ja. Allting mäts på gamla sätt efter 33 centiliter. Okej. Så då gör man sjuor. En sjua är 2300 liter. Vilket innebär 7000 flaskor 33 centiliter. Så om vi gör 20 centiliter så blir ju inte det 2300 flaskor. Nej. Utan det blir ju gånger 5. Här kommer våran dricka, in i våran mixer. Ja. Den här blandar filtrerat vatten. Mm-hmm. Vättenvatten vill jag bara säga. Är det det? Jajamän. Har du gått ner med en liten slang där? Man skulle kunna tro det med tanke på. Man skulle ju bara vilja ställa sig så här. Nej, det vill du inte. Varför inte det? Det är jättestarkt här. Men ni älskar starkt. Men provsmakar du någonsin här på vägen hit? Nej, jag provsmakar bara där. Ja. Så då går vi dit. Då kommer det flaskor här. Ja. In här, till varje, en till varje station. Ja. Den här åker upp, trycker ner sirup och tillsammans med kolsyra. Okej. Ja, och sen så hamnar den... Nu korkar vi ju de i den här. Just det, ja. Ja. Och då kan det ju vara att vi har olika kapsyler beroende på vad vi gör för någonting. Som musten, då har vi tomte. Ska ni ta en liten hatt på tomten? Tycker du det? Ja. Nej, han är så söt. Ja, men då så. Nu har det börjat låta lite här. Vad är det vi ska göra nu? Nu ska vi starta maskinen så att vi får fram någon dricka. Och det tänkte jag att du skulle få göra. Det är en sån ära. Ja. Men först och främst så måste man tuta. Så att alla i produktionen vet och kan inta sina platser. Just det. Var är den här tutan då? Den kommer här. Åh, herregud. Tack snälla. Det är en redig tuta. Åh, förlåt. Nej, jag skulle inte... Okej, alla redo då? Ja. 1, 2. Woo! Thank you.
Jag vill inte provsmaka lite också, snälla. Nej, klart. Säg sen att den är god. Ja, ja. Nej, nej. Ja. Den kommer vara jättegod, jag lovar. Ja. Otroligt. Magisk. Helt otroligt. Så god. Helt färsk. Den här kommer jag cherish for life. Forever. Ska vi gå och provsmaka lite andra smaker då? Absolut. Det gör vi. Häng med. Jag tar med den här lite färdigt. Välkomna ska ni vara till Edvin och Bibbans provkök. Nu ska jag få blanda min helt egna läsk. Och den knapp upp. Så mycket redan läsk har jag druckit senast i tiden. Hur utvecklar man nya läsksorter? Alltså hur gör man? Smaka, smaka, smaka. Ja, det är så va? Ja. Man har en idé om hur det ska smaka. Ja. Och ja, men lite mer sånt eller lite mindre sånt. Ja. Vilken av era smaker har varit den absolut svåraste att framställa? Våran tonic som har varit med på en award i London i England. Där vi vann medaljer. Mm. 4 guld, 1 silver. Ja. Den tog väldigt lång tid att få fram tills vi blev nöjda. Mm. Och du har stått och blandat den? Ja. Men hur, om man liksom vill bli sån här... Vem är kung i universum? Vem är kung i universum? Det är kungen i mig. Hej! High five på den. Nu ska vi göra en guldvinnande läsk, tycker jag. Eller hur? Vad ska man tänka på nu när man blandar en läsk? Less is more. Det var ju faktiskt jävligt bra. Jag tänker så här, för att jag har ju smakat krusbär. Mm. Smaken älskar. Mm. Men där, jag kände att den behövde lite ett sting. Jag skulle ta lite grann av varje. Är det så? Ja. Och bara köra och se var vi hamnar. Kanske liksom ganska mycket då av den här. Nu tar vi pipett. Mm. Vad är det här då? Det är en färg. Japp. Ja. Det är BCC. BCC. Vad står det för? Black Carrot Color. Det var mitt namn i fängelset. Så. Men det är ju ingenting här i. Alltså vi måste göra mer bas. Eller? Ja, men du ska ju smaka det fram sen också. Ja, ja, det är sant. Ska du inte liksom köpta lite olika? Jo, nu tar jag lite blått här. Ja. Hur blir man dryckes- eller läskmästare som du är? Man är intresserad, man växer in i uppgiften. Ja. Eller givetvis kan man gå utbildningen. Just det, såklart. Det är toppen att det finns. Mm, absolut. Så det här är så krusbärsessensen, yes. Eller hur? Så den här ska vi ju... Kanske ska ta alltså hela glaset. Och hej och hå, säg stopp. Men nu blir den ju jättegrön. Med Bibban. Då får man väl ta i någonting annat. Ja. Det här ser ut som en sån här häxa man blandade när man tog sin föräldrars någonting. Jaha, har du gjort det? Nej, inte alls. Nej. Men sen skulle jag föreslå att du nästan tar all citronsyra du har där borta. Kan man dricka det här? Nej, det kan du inte. Love man it. Blandar eller får det på sig om man har en liten fläck öppen på sitt skinn. Så kan jag säga att det känns rätt så bra. Tänk om jag får det på händerna nu då? Nej men sluta, bibis. Ta allt, jag tar allt. Gör det, du är modig. I'm brave. Ja. I'm brave now. I'm brave. Okej, nu ska jag provsmaka den här då. Vad knappt att det vette läpparna. Ja men så här, sure! Alltså så här, det var väldigt surt. Ja. Vi vill ju ha lite pizzazz. Ja. Det är ju verkligen pizzazz i det här. Sen om att man hamnar på akuten när man har druckit det, det alltså är ju den annan. Nej, det gör man inte av våra produkter. Nu är jag nöjd. Ja. Den här är jättegod. Vad kul! Och nu har jag en överraskning, bibis. Vad? Är du beredd? Vad? Oh, wow! Ni är lite lika nu. Visst är vi det? Ja. Bibban, vi har ett resultat. Vilken läsk kommer vara på alla läppar nu i framtiden? Det är ju obsessed. Självklart. A soft drink by Edvin Törnblom. Vi ses i rimlet. Det är dags för matmeter. Tja! Välkomna ska ni vara till Edvins matmyter. Den här veckan ska vi debanka myten om man verkligen kan bli beroende av socker. Stämmer det eller stämmer det inte?
Det stämmer såklart inte. Stopp, säger jag. Dock aktiverar sockret belöningscentret i hjärnan, vilket kan inge känslan av att man vill ha mer av det sockret man precis har ätit av. Typ, I guess. Jag är ingen jävla forskare, ingen aning. Ja, då har jag gått ut här på gatan och Edvin har varit på Hammars bryggeri. Han skulle komma förbi, sa han. Någon gång här. Ja, här har vi honom. Edvin Törnblom allihopa. Hej Edvin! Va? Hej. Du sa att du skulle komma ut. Hej. vad håller du på med? Ja, men gud, Torbjörn! Ja, just det, gud, vi kände ju varandra förut. Gud, jag driver ju Obsess nu med Bibban, ett läskedrycksföretag. Okej. Det går jättebra. Men jag tog med en sån här krusbär till dig. Det här är ju från vårt originalsortiment här som du kan få. Du tyckte väl om den, va? Ja. Jag är koppa alltid sån här. Va? Ja. Ja. Men du, tack så mycket. Ja. Vad heter din nya läsk, sa du? Obsess. Kan jag få ett sponsflak? Hej då! Hej då! Men det gick ju bra. Jag fattar bara inte varför Torbjörn betedde sig så konstigt. Det kanske var någonting privat. Hur taggade är ni på min nya läsk förresten? Obsessed by Edvin. Alltså det är ju gåshud. Något som också ger gåshud är att gilla det här klippet och subscriba för att aldrig missa något från Hallå i kylskåpet. Vi ses!